Jo, det ser ut så här. Denna dunken innehåller kallpressad rå linolja, precis som oljan kommer ur fröet ifrån pressen. Och den är tunnflytande, den har lite längre torktid, men den tränger in väldigt fint i underlaget. Det är basen. Men om jag önskar använda den till lite annat, målarfärg, linoljefärg till exempel, då måste jag göra förändringar i egenskaperna. Jag vill ha lite kortare torktid, jag vill ha lite segare färg som bär mina pigment, jag vill ha lite elegans och glans i färgen. Då gör jag en förädling som under ett gemensamt namn för många processer kallas för kokt linolja. Då har jag fått det jag önskar till färgen. Men man kan gå ett par steg vidare och få det vi kallar för linolja extra. Och en liten skvätt av linolja extra kan jag då hälla i min färg för att ytterligare förstärka de egenskaperna jag önskar av färgen. Rå linolja, kokt linolja, båda är kallpressade. Den ena för impregnering, för tillverkning av kitt till exempel. Den andra för färgtillverkning. Om jag säger att den rå linoljan är lite tunnare och suger lite tuffare in i underlaget, så kan man då se att den går långt utanför cirkeln. Den kokta linoljan, den går också utanför cirkeln, men inte lika kraftfullt. Och på baksidan så ser man då också skillnaden. Det blir lite mörkare. Det är samma mängd linolja som är målad, men skillnaden blir tydlig. All olja härifrån är avslemmad. Både den råa, den kokta och den linolja extra. Det som skiljer ifrån många andra linoljefärger, det är ju just de här egenskaperna som man märker live när man målar. Att den är lättstruken, den rinner inte, droppar inte, skinntorkar inte. Man kan måla i solsken på ett plåttak och mycket, mycket mer.